Vi kör igång det direkt, va? Det pågår ett svenskt mästerskap i discjockeymixning. Vi står här och väntar på att vi ska sätta igång. Det är cirka 10 tävlande. Och de håller på att värma upp. Killarna var tajta, det var ett beat genom programmet och mycket, mycket genomtänkt. En till applåd tycker jag vi ska. En jätteapplåd. Det där var ett litet reportage från DJ SM 1992 som hölls, ursäkta, hölls på mässan. Stockholmsmässan, eller Älvsjömässan heter det, förlåt. Mm. Ett arrangemang som var rätt bra, rätt genomtänkt. Till skillnad mot de föregångna åren så har de, fick man vara 3 stycken nu då, va? Just det, man har ändrat på reglerna och vinnarna här som ni såg från Göteborg, de kommer att åka till London, tävla för Sverige den 10 november, tror jag. Det stämmer. I London. Man kan väl tillägga där, Rasmus, att... Ja, men om vi...